Tänk om man fått vara med på den här tiden. Det här var en liten planta. Det är säkert 200 år sedan det här satte frö. Det är sällan jag tar en morgonpromenad bara för att ta promenaden, utan jag ska ut och titta på någonting. Något bestånd som ska kontrolleras. Tyvärr sällan jag tar mig tid att ta det riktigt, riktigt långt. Jag har ju ärvt skog av min mor och min far, och hållbarheten för mig, det har varit någonting som har varit med ända sedan första början egentligen. Far förklarar för mig hur långsiktigt man måste tänka om man ska tänka i skogliga termer och inte skövla utan förädla till nästa generation. En omloppstid i skogen är ju ofta kanske 100-110 år. Då måste man höja blicken och titta långt fram. Och har man inte förstått det, då tror man är farligt ute. Det är ju helt självklart. Gå med naturen och inte mot den. Den som inte har en miljöprofil idag, den tror jag inte kommer att vara kvar om 10 år. Allting rullar ju på, det är frågan om man vill vara med eller om man ska sitta på läktaren. Jag ser ju en potential av att som skogsägare kunna vara med och bidra direkt på det sättet att vi ska kunna använda de här topparna till biodrivmedel istället för att köpa in fossilt bränsle och driva våra fordon och hus med. Jag kan åtminstone enligt mig själv i alla fall ratta en kran. Även om du frågar sonen så tycker han att det går lite sakta. Men det är, tycker jag i alla fall, godkänt. Klart! Ja, han har fuskat kvistaren här. Missade en kvist som låg neråt som jag såg. Men ja, det får man leva med. Allra sista biten är när man kör till bysågen och kapar upp det här, lägger det på tork och sen bygger någonting av det, ett förråd eller en liten stuga eller någonting. Då sluts cirkeln på något vis från att de här plantorna har varit så här små. Förr i världen som elitaktiv skidåkare så var det aldrig tal om att gå till skogen någon gång, utan då sprang man ut i skogen, och det gjorde jag varje morgon när det skulle tränas löpning till exempel. Jag tränar fortfarande på att liksom kunna leva lite mer i nuet. Det är fortfarande svårt, men det är lättare när jag är i skogen. Den ställer liksom inga krav, den växer vare sig det är högkonjunktur eller lågkonjunktur. Den står stadigt på något vis. Det är en trygghet. Du blir aldrig som stoppad, utan du får vara där när du vill. Du får sköta det bara du sköter dig. Det går inte bara att ge och ge, utan man måste få någonstans. Och i den här miljön så får jag energi.